Nästa gäst i Fischeko-soffan här på Sportfiskemässan, det är Siv Jansson. Och Siv, du är ordförande i föreningen Fjällorna. Du är också grundare. Det stämmer. Du får berätta lite grann om er framgång, för jag vet att ni har blivit många medlemmar. Ja, vi startade ju då 2003 och i början så var det faktiskt ett nätverk för våra flugfisketjejer. För att jag var instruktör i flugfiske och då ville de ut och fiska, så att då startade det här nätverket. Men sen hade de kompisar som inte flugfiskade och då startade jag Fjällorna, som är då en fiskeklubb för tjejer över hela Sverige. Och idag är ni, ja, ni är rikstäckande, och hur många medlemmar? 350 medlemmar, 11 lokala avdelningar. Ja. Jag vet att sportfiskarna just nu gör en satsning på tjejer eller på kvinnor som sportfiskar. Och jag vet också att du är lite delaktig i den. Du får berätta vad som har hänt. Ja, jag har ju blivit då anställd på Sportfiskarna för att försöka utveckla tjejfisket i Sverige så att vi får flera tjejer som får komma ut och fiska. Mm. Hur kommer det sig, tror du, att fler och fler tjejer fiskar? Ja. Jag tror ju att det har med rekreation att göra. Att vi lever så hårt liv idag med arbete och familj och alltihopa. Vi behöver ladda batterierna. Koppla av. Ja, och fiska är väldigt bra avkoppling. Bara att vistas 5 minuter ute i naturen ger ju att stressnivån i kroppen sjunker. Ja. Ni gör också, vad jag förstått, en hel del gemensamma utflykter, turer. Ja, ja. Vi arrangerar ju fiskeresor runt om i Sverige. Men sen när vi startade lokalavdelningarna så har vi märkt att vi fått många, många fler medlemmar. Och det tror vi beror på att man vill ha det här vardagsfisket. Att kunna komma ut på kvällen eller att komma ut en lördag och fiska. För att många kvinnor som har barn, så då har man kanske inte världens bästa ekonomi, utan man lägger först pengarna på familjen innan man lägger på sig själv. Och då är just det här vardagsfisket jätteviktigt, att få egna fiskekompisar. Om man vill komma i kontakt med Fjällorna, hur gör man då? Ja, då går man in på nätet och letar upp oss på vår hemsida, fjällorna.se. Ja. Jag har frågat nästan alla som har intervjuat lite grann om vad de har tyckt om årets också sportfiskemässa. Och jag vet, du har ju varit med ganska många gånger. Hur upplever du Jönköping 2011? Ja, jag upplever att jag tycker det är jättekul att de gjorde en extra satsning på tjejer för att försöka få hit flera kvinnor. Det tror jag kan behövas. Ja. Det har känts som att det var väldigt, väldigt mycket folk. Så att vi har, jag har inte hunnit gå runt och kolla så mycket, men vi har haft fullt hus i våran monter. Ja, får gratulera. Jättebra. Tack. Många tack för att vi fick intervjua dig. Tack så mycket. Tack.